Då ska vi se. Nu har vi alltså en ny lektion som handlar om iOS 8, den nya versionen av Apples operativsystem för mobila enheter, det vill säga för iPads och iPhones. Den här typen av uppdateringar kommer ungefär en gång om året, men det är lite olika hur stor och omfattande de är. Övergången från version 6 till version 7 var ganska omfattande, framförallt visuellt. Allting såg helt annorlunda ut och det var den mest synligt dramatiska förändringen sedan första iPhonen kom 2007. Den här senaste uppgraderingen är inte alls lika stor, men det medför ändå ny funktionalitet även då på tillgänglighetsområdet. Om man går in under inställningar allmänt så finns det knappen om och där kan man läsa information om den iPad man har och där kan du utläsa vilken version av operativsystemet som finns. Här kan man läsa att det är version 8.1.2 och det innebär att den här iPaden är redan uppdaterad. Man kan också se modellnumret och det kan vara ganska användbart för att det kan vara lätt att glömma bort vilken surfplatta man har, om det är en andra, tredje eller fjärde generationens eller vad det är för någonting. Men googlar man på den här modellutteckningen så brukar man kunna hitta information. Och det kan vara bra att veta ibland för det kan styra lite grann vilka funktioner som är möjliga eller inte. Går man in på programuppdatering här, man går tillbaka till ett snäpp först. Så kan man i alla fall se att den inte behöver uppdateras, men hade vi då legat på version 7, då hade det här dykt upp valet att göra uppdateringen. För att uppdatera så ska man vara ansluten till trådlöst nätverk eller ansluten med en kabel till en stationär dator och göra det via iTunes. Fördelen med att göra det via iTunes kopplat till en stationär dator är att då behöver man inte ha lika mycket fritt utrymme i samband med uppdateringen. Gör man det över trådlöst nät och man har en iPad som är ganska välfylld, då kan det ibland innebära att man måste flytta över bilder eller radera filer eller appar och sånt innan man kan göra uppdateringen. Ska man då uppdatera? Ja, det beror på. Normalt sett om man har en ganska ny telefon eller surfplatta, då är det bra att ligga på de senaste versionerna. Men är du plattan några år på nacken, exempelvis om man har en iPad 2 idag, så är det lite osäkert om det blir bra eller inte om man uppdaterar. Ofta är det den senaste versionen av operativsystemet kräver lite mer kapacitet av hårdvaran och det kan hända då att en gammal iPad blir lite långsammare med det senaste operativsystemet. Så vad gäller iPad 2 exempelvis så kan man läsa lite olika utsagor på nätet som gör att man kan kanske vill jag vara lite försiktig. Men med nya iPad då funkar de ofta bäst med den senaste programvaran. Och den ger ju flest möjligheter. Däremot kan det vara så att precis när man släpper en version av operativsystemet så kan det finnas en del buggar. Så väntar man ett par veckor så brukar det komma några nya versioner och då har de här initiala text att rätta ut sig. Nu är vi då som sagt på version 8.1.2 och nu verkar det hela fungera bra, åtminstone med en nyare platta. Okej, då ska vi titta lite grann på vad som har hänt när det gäller tillgänglighet. Då går vi in som vanligt på inställningar, allmänt och hjälpmedel. Och här kan vi ju på nytt påminna om den här funktionen som ni har tittat på tidigare och som är så lik det här med att man kan ställa in hjälpmedelsgenvägen och här aktivera alla saker som man vill kunna växla mellan när man trippelklickar på hemknappen. Att det här är användbart är just därför att man ibland kan gå lite vilse bland hjälpmedlen. Är det då svårnavigerat så kan det vara ganska svårt att hitta tillbaka till den här menyn under inställningar. Exempelvis om man aktiverat VoiceOver. Men med hjälp av den här trippelklickningen på hemknappen så kan man enkelt koppla på och koppla bort de hjälpmedel man testar. Man kan säga att allting är lite grann förändrat och förbättrat. Men många saker kanske inte är så dramatiska. När det gäller VoiceOver så är en stor förändring att det nu finns en
mycket bättre talsyntesröst för amerikansk engelska som kallas Alex. Det är samma som används på stationära Mac-datorer. Den kräver dock lite modernare hårdvara än vad den här iPaden som jag har, som är en av version 4. Så på en iPad Air så dyker det valet upp, men inte på den iPaden som jag har här. Men det är kanske då mest intressant om man då använder mycket engelska sidor som man vill få upplästa. En annan nyhet är att det finns en gråskalefunktion. Jag kan istället, tidigare kunde jag ju invertera färger på iPaden, men nu kan jag då ställa in så att allting är gråskala. Det här syns dock inte så väl när jag visar upp det här på en dator och spelar in det. Så det här kan ni behöva testa själva istället. En annan nyhet är att guidad åtkomst innehåller lite nya funktioner. Det finns en möjlighet att tidsbegränsa den app man har låst ner. Och även om man har en modernare iPhone eller iPad med fingertrycksavkänning så kan man också koppla det så att man kan koppla ur det med hjälp av ett fingeravtryck. Det här kan ju vara väldigt användbart i undervisningssammanhang. Man vill exempelvis att elever ska ha access till en viss app under en lektion, men sen så kan man låsa upp det här eller koppla ur det genom en tidsbegränsning och sen kan man få använda paddan friare på rasten eller liknande. Det är några smärre nyheter, men vad jag tänkte vi skulle titta närmare på, det är tre saker. Det är att zoomfunktionen är helt ny. Det är att man nu kan använda diktering utifrån massa olika ställen där tangentbord dyker upp. Och det är att man kan läsa upp skärmen på ett liknande sätt som man tidigare kunde läsa upp markering. Vi kan börja titta på zoomfunktionen. Tidigare så fanns det ju en möjlighet att förstora hela skärmytan. Man kunde styra hur stor förstoringen skulle vara, men det fanns inte så många andra sätt att finjustera det hela. Nu har vi helt nya möjligheter. Som ni ser, där finns flera olika inställningsmöjligheter. Vad som är nytt är att det finns en fönsterzoom. Jag kan också ha ett helskärmsläge som tidigare, men default här är fönsterzoomen. Och jag kan välja om jag ska zooma tangentbordet eller inte. Vi kan titta lite grann vad som händer nu här när jag följer det kommando som stod angivet. Jag klickar två gånger med tre fingrar och jag får upp ett fönster som förstorar ytan. Jag kan nu dra det här fönstret över skärmen och förstora. Jag kan också röra tre fingrar i den här ytan och liksom röra hela skärmytan i det här fönstret som är fast. Och om jag klickar på den här, det ser ut som ett litet handtag i nedre delen på rutan, så får jag upp en meny där jag kan välja olika inställningar. Jag kan exempelvis ändra storleken på linsen. Jag kan då dra i den här och få en annan linsstorlek. Jag kan välja ett filter, exempelvis inverterad eller gråskala. Och jag kan också visa reglage. Och reglaget här, det är en liten joystick-liknande funktion som gör att jag kan styra det här fönstrets rörelser på olika sätt. Nu går jag tillbaka till ursprungsläget. En annan sak som är användbar här, det är att jag kan välja något läge där jag skriver saker. Och då kan jag få förstorat det jag skriver. Men jag behöver inte då, om jag inte vill, förstora hela tangentbordet.
Och det kan vara ganska bra, för tangentbordet kanske man vill se i sin helhet för att få överblick över alla knapparna, samtidigt som man ändå får en förstoring på det som skrivs. Så zoomfunktionen är, kan man säga, den är helt ny och den innehåller ganska mycket möjligheter som inte alls fanns tidigare. Så det här är, tycker jag, en väsentligt förbättrad funktion. En annan sak som också är användbar, det är att man nu kan diktera på svenska utifrån alla lägen där ett tangentbord dyker upp. Så går jag in på anteckningar, så finns det en mikrofonsymbol längst ner. Jag klickar på den. Nu vill jag skriva någonting. Hoppas att den förstår vad jag menar. Ja, det blev ju hyfsat. Så på det här sättet så kan man diktera i anteckningar, man kan diktera i en webbläsare, i sökrutor på Google och liknande. Och det skapar helt nya möjligheter om man nu har svårt med stavningar eller svårt att hantera tangentbordet. Och sen en tredje funktion som är väldigt bra, det är nu att det finns möjlighet att läsa upp skärmen. Det kan vi titta på i hjälpmedelsmenyn. Nu går tillbaka till den. Det finns då menyvalet tal och där kan välja läs upp markering och läs upp skärm. Jag kan välja röster och uppläsningshastighet och sådana saker. Jag kan välja också markera innehåll, att det markeras när jag läser upp. Då kan vi titta på hur det fungerar. Och vi kan söka på någonting väsentligt, till exempel Wikipedias artikel om Majorna. Och som ni kanske minns då, så kunde jag ju markera ett stycke text och klicka på läs upp. Och det är ju väldigt bra, men ibland kan det vara ganska svårt att markera en hel sida. Det kan vara mer eller mindre otympligt, men nu finns det möjlighet istället att dra med två fingrar. Ja, som ni märker så börjar den läsa upp allting på sidan, alla menyval och så. Och det dyker också upp en meny som gör att man kan styra den här uppläsningen. Den faller tillbaka sen snabbt. Men jag kan spela upp. Jag kan pausa. Jag kan styra hastigheten på uppläsningen med symbolerna sköldpadda och hare. Och jag kan också hoppa mellan avdelningar och stycken. Och det som är bra med den här funktionen, det är också att den kan läsa upp även notiser på en låst hemskärm. Så har jag ställt in notiser så har jag fått in något Twittermeddelande eller mejl eller liknande som dyker upp på hemskärmen. Så är det bara då att dra två fingrar neråt från toppen av sidan och sen blir allting uppläst på det här sättet. Och det här är ju bra för alla som har stöd av uppläsning. Och det kräver ju inte alls att man måste navigera hela gränssnittet på samma sätt som med voiceover. Så exempelvis för dyslektiker eller om man har lättare synnedsättning som gör att man kan hantera gränssnittet men man vill ha stöd just för uppläsningen. Ja, då är det här väldigt smidigt. Det här fungerar också bra i iBooks, Apples e-boksläsare. Då sätter den igång och läser och fortsätter läser
den scrollar automatiskt ner för sidan, så det blir en uppläsningsfunktion där utan att jag behöver ha hela VoiceOver aktiverat. Så det är en användbar funktion. Så det här var några av nyheterna som har kommit i senaste versionen av Apples operativsystem iOS 8.